Det är ju nyttigt på många andra sätt också dessutom. Här en boll mot Gustafsson, snabbe Gustafsson. Per Hansson kommer lite på. Får en frispark emot sig, då vill nog Hansson fort. Tillbaks till buren. Strömbergsson kommer att varna Hansson, som är avstängd då i nästa match dessutom. Ja, det där blir kostsamt.